Han fyller i november. Ja. Så han kommer, oh just det, han kommer fylla 11 i år. Ja, precis. Mm. Ja, det var jag. Han har inte haft födelsedagen. Nej, han har inte haft födelsedagen. Precis, nej. Och det är ju Johanna Nilsson Johansson som kör. Ja, men precis. Och hon väljer att skicka höger. Ja, men det slog mig. Jag kan ju ha sett fel, men Johanna har inte gått så jättemånga starter om man jämför. Nej. Hon började 2013 och har startat 261 gånger. Ja. Med honom? Eller totalt? Nej, totalt. Om jag har sett rätt på vandring. Men Johanna är ung. Ja, hon är ung, men Johanna hon har hunnit med hon mycket. Hon är också en sån som är härligt att vi får in lite ungdomar i föreningen. Ja, men absolut. Ung men jätteduktig. Ja. Ung och jätteduktig ska man säga. Precis. Det är inget motsatsförhållande. Han har startat upp dem i rätt riktning och de går igenom framdrivningsgrinden nu. Ja. Johanna har ju startat sin yngre hund då nu tidigare idag. Och den är nog en av de yngsta i startfältet. Ja, Gillu. Gillu, ja. Så här, skillnad är hur man kör en gammal hund mot för att köra en grönare hund. Vad skulle du säga? Jag törs ju inte säga, men alltså... Nu utifrån dig själv. Just hennes fall här. Men jag tror ju att med Still här känner hon sig jätte trygg och bekväm. För hon har kört honom så mycket på stora tävlingar. Och han är att lita på. De vet, liksom. Eller de vet var de har varandra någonstans. Och jag tror nästan att, jag skulle nästan tro att det är, jag ska inte säga att det är så, men jag skulle kunna tänka mig att det är hans sista säsong i de här sammanhangen. Mm. Han med tanke på åldern. Ja, alltså. Du tänker så. Mm. Men det ser man ju inte på honom, han ser jättefräsch ut. Så. Absolut. Fantastiskt att de håller så länge, för jag tänker det är ett fysiskt arbete de gör. Och han har jobbat, Johanna har ju varit utomlands och jobbat ganska mycket. Ja, just det. Praktiskt liksom. Mm. Mm. Så. Ja, men det är han har fint att se att åtskilliga mil under tassan. Ja. Och det är ju många fler hundar här på tävlingen som har det naturligtvis. Men med tanke på att han då har lite högre ålder än vad många kanske har då. Så har ju han kanske hunnit fått några mer mil under tassan. Ja, ja men precis. Han har haft mer tid att skrapa ihop mil. Ja, jag har faktiskt kollat. Hon har i alla fall en väldigt rak och fin kross här och det ser ut som att hon kommer att gå rakt igenom grindarna där i krossen. Och det gjorde de det också. Det gjorde de. Mm. Snyggt. Och en väldigt tajt, men en hyfsat tajt sväng tror jag det var. Ja. Men de är faktiskt 2 10-åringar med i år och en 11-åring om jag har. Mm. Det är fantastiskt att de håller. De är ju rätt fantastiska. Jag tänker när man pratar det där om höftleder och så. Så är ju det där med avel en sak. Men jag tänker det här med
och jobba och så. Min hund där har ju se på höfter, det är aldrig någonting som jag har sett. Alltså den äldre hunden jag gick som nu fyller 10 om någon månad. Och han Still har ju också haft det och ser hur fräsch ut som helst och har jobbat jättemycket. Så att ibland kan man ha tur och det liksom inte påverkar själva funktionen. Sen kan man säkert ha otur också, men det beror ju på. Men ni får vara tacksamma, både du och Johanna, precis, att de har hållit bra för jobb. Det blir ju individuellt för varje hund, så naturligtvis. Och där får man in en lucka. Hon väljer att visa igen där då för att vara övertygad mot domarna. Ja, för att visa att hon verkligen skulle dela av dem. Så. Mm. Det gäller ju att vara lite tydlig mot domarna med vad man gör. Om man kan tänka sig att de kanske funderar lite så. Och nu vill ju hon visa där att han kunde verkligen dela. Han kunde dela dem. Och det var det hon hade tänkt. Springer lite mot follan och ingår, nu har hon öppnat grinden och ingår fåren. Jajamän, och där stänger hon med nästan 4 minuter kvar. Oj. Ja, den är effektiva. Bra jobbat. Och vi tackar Johanna Nilsson Johansson med Evron Still, och de var alltså 45.